Hello from a Swedish rebel in Thailand. I have five videos to present to you, but before that I present this animal medicine ivermectin, 50 times 5 milligrams. But if you don't know if it's legal in your country and you want to buy it, maybe it's better to buy loose tablets, and I will declare them as zinc tablets, and it's working fine in Sweden. I tried before with these bottles of animal medicine, but that was no success at all. So zinc tablets is the best way, I guess. So now I will talk about the five videos. And the first is from my hero from Australia, Max Egan. And this video is called The Calm Before the Storm. And he is brilliant as usual and really worth following. And the last, the second one is The Truth About the Regressive Left. And this is from Paul Joseph Watson in England, who also works for InfoWars, and he says that the so-called anti-fascist left are in bed with fascist Islamists. So it's very contradictive, yes. And number three is about Tommy Robinson, another of my heroes, and this is called The Rape of Britain. And Tommy Robinson have all his life defended girls in England against rape gangs, and he's been he has been in prison for that. And number four is about the great Global Warming Swindle. Is a full documentary, and it's really good to learn about this hoax, so you have arguments about against all I said idiots who believes in global warming and believes that the earth is exploding in 10 years time and it's all over. And the last is The Messages from the Light, part number 8, the fascinating story of a near-death experience of Thomas Mellon Benedict. And Thomas was gone for 1.5 hours, but came back with this incredible story. So I have put out 7 parts before this one, and I will go on another, I think it's up to 14 or 15 parts. It's really interesting story, and I love to listen to it, so I hope you would find it interesting too. Nu ska jag prata svenska då, och jag har 5 stycken videos som vanligt att presentera, och den första är från en av mina hjältar, kan jag säga, Max Egan från Australien då, som var tvungen att fly till Mexiko innan nazisterna tog död på honom eller låste in honom. Och den här videon kallas då Lugnet före stormen, The Calm Before the Storm. Och nummer 2 är en video av Paul Joseph Watson från England, som också jobbar för InfoWars. Och det här är om vänsterblivna som går i säng med islamister, och de kallar sig för antifascister, men det löjliga är ju att de stödjer alltså de här fascistiska jihadisterna som stenar kvinnor och kastar bögar från tak och så vidare. Så att ja. Nummer 3 är en annan av mina hjältar, Tommy Robinson. Det här är någon form av dokumentär om honom, och
Den heter Våldtäkten av England, och Tommy är ju en försvarare av engelska småflickor som har blivit utnyttjade av pakistanska våldtäktsgäng som har fått fortgå i decennier i England, och myndigheterna har vetat om det, men de är så jävla fega så de har inte vågat göra någonting åt det. Du vet det där med att man får rasiststämpel på sig, då kan de lika bra få förstöra livet för småflickorna och knulla ihjäl dem så att de får behålla sina positioner. Ja, det är även i socialtjänst och poliser, och det är äckligt, äckligt. Ja, nu kommer jag till nummer 4. Den här bluffen om global uppvärmning, och det här är en full dokumentär och väldigt intressant och mycket bra historia för att få motargument mot alla de här dårarna som tror att jorden kommer att gå under inom 10 år och som är hjärntvättade av en liten förvirrad flicka som heter Greta Thunberg och hennes föräldrar. Och nummer 5 är en fortsättning på den här serien som jag började med för flera dagar sedan, och det här är del 8, och det är en fascinerande nära döden upplevelse av Thomas Mellon Benedict. Och Thomas dog i hjärncancer 1982, men kom tillbaka till livet efter 1,5 timme efter att ha varit mer eller mindre död då. Och cancer var helt borta, läkarna förstår ingenting, inga är ingenting. Mycket intressant historia som jag hoppas att även ni kan tycka är kul att lyssna på. Ja, det var allt vad jag hade att komma med, så syns vi lite senare. Hej!